vet inte, jag kanske inte är värsta supermodellen, men jag skulle försöka. Jag tänkte att jag skulle bjuda in er följare. Försöka vara värsta supermodellen idag. I dagens video vet ni, vi ska spela Fashion Famous idag. Och ni vet, Jumi gillar ju att spela Fashion Famous och hitta på väldigt mycket roliga ämnen. Glöm inte att gå in och kolla in pandai.se. Där kan ni hitta en massa merch från mig och Tome. Jag hoppas innerligen att det blir några följare här som är här inne. Jag vet inte varför, men jag har fortfarande inte några kläder på mig av någon konstig anledning. Det är väl fashionabelt det också kanske. Jag hoppas verkligen att det finns några följare här inne. Välkommen till Fashion Famous. Jag tänkte att vi väljer inte första kategorin först, utan vi ska få ge er chans att komma in också. Så vi börjar med den kategorin som var redan vald. Och det var typ Empress, typ vad var det för någonting? Vi ska kolla vad det var för någonting. Det här känns som att det här kommer bli lätt. En elak gudinna kan man säga. Eller typ, vad heter det då? En kung. Elak kung eller drottning kan man säga. Oh. De har ju ändrat. Har de ändrat färg? Nej, färg. Musik. Jag känner inte igen det här musiken. Jag tänker, om det ska vara någon elak, kanske ska byta kropp. Jag vill ha någon horn som dekoration också. Har vi några schyssta horn där av det? Jag tänker på, det finns i den här Disney-filmen med, vad heter hon? Det är såhär, skitsamma, ni vet precis vad jag menar. Jag tänker på det när jag ser de här hornen. Och den här såg elak ut. Perfekt, perfekt. Det får bli en elak drottning. Vad ska vi hitta mer? Har jag så att jag kan ha det här? Jajamän! Nu är det mörkrets krafter här. Vi måste hitta någonting mer som ser elakt ut. Oj, den här såg ju också elak ut. Perfekt. Så. Vi ska också hitta några elaka kläder. Där kan bli lite svårt, för här är bara söta kläder känns det som. Kanske måste gå till någon annat ställe och hitta kläder. Vi kan kolla hur det här. Okej, just det. Vi kanske inte behöver kläder på det sättet. Vi får gå vidare. Snyggt. Väldigt, väldigt snyggt. Vi får gå vidare och kolla. Har vi vingar som vi kanske kan få möjlighet att skaffa? Jajamän. Vad vill vi mer ha? Vi kanske kan ha skor. Titta, där har vi någon följare. Där har vi någon följare. Jag vill inte typ, oh my god, den där ansiktet var ju verkligen elakt. Jag skriver, hej! Vad roligt att det är några inne som är med och spelar med mig. Titta, här måste vi också vara en följare. Det tror jag det. Det känns som det. Okej, jag ska gå in och kolla här. Kan vi ens ha någonting på oss när vi har den här klädseln? Tror inte det, men det gör ingenting. Vi ska hitta elaka skor. Det måste vi kunna ha. Ja, perfekt. Alltså, hon ser så elak ut. Skulle också vilja hitta, alltså alla är elaka. Åh, titta, det där ser ut. Alltså, det ser så bra ut. Alla är så himla duktiga. Jag tänkte jag skulle försöka hitta någon accessoar innan tiden går ut. En liten elak accessoar. Vad ska vi hitta? Den här. Den är inte så elak, men jag skulle vilja ha någonting annat. Oh, jag hittar den, jag hittar den. Jag har hittat min elaka accessoar. Grymt. Det är grymt. Okej, jag känner mig väldigt nöjd. Jag gillar att vi är så många här inne. Nu ser man att folk börjar kunna komma in och joina. Jag ska göra så här. Jag ska gå in på koppen. Och så ska jag ta och göra en kategori. Och den ska heta Jumi Style. Eller ska jag skriva stil? Så blir det nästa kategori. Det kommer bli så kul att se vad de andra kommer klä ut sig när det är Jumi Style. Ja, medan vi väntar på att tiden går ut så kommer jag sitta och skriva här lite mer. Tiden är ute hörni, det är dags. Det är verkligen dags.
Vi är i Sydkorea för att gå catwalk. Vem är den vem ser allra elakast ut? Elakaste kungen eller drottningen? Vem vinner? Det får ni snart se, hörni. Vi börjar med en första. Och vi har... det här såg elakt ut. Det blir en 4. Verkligen elakt. Alltså med elden, det är mycket svart. Det är elakt. Vi ska se, vem kommer här näst på tur? Lucy Gaming. Ooh, nu ska vi se. Nej, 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 nej. Kom hit, kom hit. Okej, här har vi en elak clown. Det ser vi. Jag tycker dock att björnen gör en lite söt. Så får en 3 utav elaka poäng. Elaka poäng. Tilde pandan. Ah, det är någon som har gått typ på samma stil som mig. Men det här ser faktiskt elakt ut. Alltså den här ansiktet var ju riktigt bra. 4 på Tilde pandan. Får vi se när det är min tur då? När är min tur? Det här ska bli så spännande. Joysan är näst på tur. Ah, hon går på lite mer clean stil. Jag gillar det. En 3. Skulle behöva få någonting mer. Typ kanske eld eller typ... någonting mer som ser ytterligare lite elakt ut. Typ kanske en elak stav eller någonting. Men jag gillar typ det lila håret. Okej, här har vi ytterligare en till. Vi kör, det är många som kör horn. Den här har jag inte sett någon gång. Hon ser ju för sig rätt så snäll ut med ansiktsuttrycket. Annars skulle jag verkligen säga att det här är en elak person. Om man ens kan säga så. Lilla Sill är här igen! Oj, oj, oj! Lilla Sill har joinat. Ett game till mig. Ja, det där är elakt. En 3, eld, svart. Vi har horn. Mm, ser bra ut. Är jag sist på tur eller? Yes! Ja! Okej, jag vinkar. Jag pekar på dig. Och sen så cheerar jag lite. Hoppas att vi får se vem det är som vinner det här. Det här ska bli spännande. Väldigt, väldigt spännande. Nej, vi har en till! Oj, vad många vi var på den här servern. Okej, det här ser nästan ut som Myrgens typ tjej eller någonting. Jag har samma typ av horn som Myrgen. Ge mig ett glas vatten. Okej, vi har någon annan som heter Ghostwee. Jag tror han droppade in precis i slutet. Han har nog inte hunnit gjort så mycket. Men jag får 2 som en liten röst, eller ett stödröst. Ska vi se, har vi någon mer? Va? Hur många är vi egentligen? Vi är hur många som helst på catwalken. Det här är verkligen någon som droppar in allra sist. En 1, en stödröst bara helt enkelt. Det ska bli intressant att se vad ni tycker om min nästa kategori. Och hur ni gör den kategorin, det ska bli jättekul. Vem blir vinnaren? Hur sjukt är inte det här då? Ah. Thank you, thank you, thank you. Tack så mycket. Det behövde inte. Okej, ska vi köra en gång till. Det här ska bli så kul. Och se vad folk säger om nästa kategori. Alltså vad är det för fel? Vad är det för fel på min gubbe? Som är naken hela tiden. Ja, ingen verkar reagera. Det är Jimmy-stil som är nästa tema. Och jag skrev lycka till alla. Så det här ska bli så kul. Hur ni kan göra era kreationer. Hur ni ska göra Jimmy-stilen. Jag är jättepeppad. Jag vet ju hur jag kommer göra. Men det är intressant att se vad ni kommer göra. Kan jag ta det där håret kanske? Kommer alla sno samma hår eller? Tror ni det? Det hoppas jag inte. Oh my god. Okej, jag kanske det kommer köra regnbåge. Men det var så fint. Ah, det där gillar jag. Oh my god, vad snyggt. Det där kör vi på. Jag kommer springa till VIP-avdelningen som vanligt. Men allting finns inte på VIP-avdelningen, ska jag säga er. De fina skorna finns inte där till exempel. Men vi ska kolla, vad har vi för snygga kläder vi kan sätta på oss?
Nu är jag verkligen taggad där, hörni. Åh, den här adressen är fin. Men jag tror jag nästan ska göra om min frilla lite. Jag tycker att håret tar över lite för mycket. En cupcake! Det är klart jag ska ha en cupcake på huvudet. Vad trodde ni? Självklart! Här har vi... Åh! Jag undrar om jag ska ha de här. Det är sockervadd. Jag älskar sockervadd. Jag ska ha sockervadd efter mig. Och fina vingar vill jag ha också. Eller de här vingarna. Oj, vi kör två vingar helt enkelt. Vad ska vi ha för ansikte? Ah! Så fint! Jag är så himla nöjd. Kan man ha något sånt här galet också till? Jajamän! Alltså det här ser så himla lustigt ut. Alltså det här är ju mitt nätskal. Nu ska vi kolla frisyrer. För jag skulle vilja kolla på en lite enklare frisyr. Kanske den där. Okej, vi gör så här. Vi tar bort den där frillan. Ser bättre ut. Men det täcker lite utav min utstyrsel. Åh, den där var fin. Nej, vi har den här. Den här är ju fin. Ja. Här har vi perfekta. Nu måste vi bara hitta fina skor. Och någonting ha, typ som en handväska eller någonting. Vi måste hitta det. Nu. Vi ska se, vad ska vi ha för handväska? Eller vad ska vi ha för någonting? Ska jag hålla i den här ballongen kanske? Jag vet inte. Åh nej! Jag vill inte se. Det ska vara lite hemligt hur ni ser ut alltså. Jag vågar inte titta på er. Jag bara springer iväg. Jag bara nej. Jag har inte sett någonting alls. Det är någon som undrar. Jag undrar om hon inte är svensk. Hon bara, vad betyder gymstil? Och jag förstår det. Det är för att hon har ingen koll på vad gymstil är om hon inte följer min kanal alltså. Jag vill ha de här skorna. Har jag dem? Nej. Jag vill ha de här skorna. Jag får typ panik. Hon bara, snälla. Svara mig. Alltså, är hon svensk eller inte? Jo, hon är svensk. Eller? Jag vet inte. Hon hade rosa och så skrev hon, spelar du in? Här. Så, det verkar som att hon ändå har lite koll på vad som händer. Men vad vi ska mer ha? Ska vi kolla? Vi har 30 sekunder kvar. Jag ska kolla om jag hittar någon snygg. Någonting snyggt att ha. Någon rosa snyggt att ha på huvudet. Förutom cupcaken. Det hade varit roligt. Men om jag ser någonting bra. Åh nej, jag får lite panik här nu. Jag tror vi nöjer oss sådär. Det här ser så himla bra ut. Vi ska se vad alla era kreationer. Det ska bli så himla kul. Oh! Vi är i Miami! Ah! Jag gillar det här. Kom igen. Nu kör vi igen. Vem är först ut då? Joysan! Alltså! Oh, nailare! Det där är ju verkligen jag när jag typ går ut på stan. Alltså, nej. Hon satte precis fingret på det. Hur jag ser ut. Så roligt. Vi ska se, vad har vi här näst på tur? Alltså, jag gillar ju fjärilar. Blåa fjärilar älskar jag. Och det där kändes precis som en blå fjäril. Nu ska vi se. Go Swee! Har inte gjort någonting. Han kanske var lite AFK. Han får 2 poäng från mig. Ingen ska bli utan poäng. Det är viktigt. Vi ska se. Vem är det? Nu är det Lucy Gaming. Som hade lite svårt. Okej, hon hade ingen koll alls. Men den här staven ger 1 poäng. Fint. Väldigt, väldigt fin. Jag tror att vi ska se. Ah, lilla Sill. Oh my god, den här var så söt. Oj, nej. Jag ger den 4, för jag brukar vanligtvis inte ha klänning, men den var... Ah. Det var faktiskt så ut som mig när jag spelar Royal High.
till det pan. Oh my god! Också skjutsöt. Oh my god, nej. Jag måste hitta den där outfiten nu. Jag dör, jag tänker på mig i Paris eller någonting när jag har det där. Också sjukt snyggt. Och ni verkligen tar det på den här typ rosa Adidas-tröjan. Alltså. Och jag gillar typ den här söta kaninen som fattar med öronen. Eftersom det har ju ändå typ kattöron. Titta, här har vi ytterligare en. Börjar gå lite min stil. Jag skulle nog säga en tre på kreation. Alltså vi är så många inne på serien. Jag bara, har vi gått igenom hälften ens? Moon Girl. Typ. Nej! Hon kör ju typ. Alltså det är inte rosa. Men jag tänker ju på. Alltså jag tänker verkligen på Sailor Moon. Så. Och jag är ändå blond. Just nu. Jag är inte rosa hår längre. Titta, här är jag. Här är jag. Välkomna till Yumis privata catwalk. Här är jag, Yumi-stil. Extra allt på allting. Okej. Vi ska se, vem är här näst ute på tur? Nej! Okej, jag var sist. Jag vann igen! Och jag gillar faktiskt också. Det var två väldigt lika stilar. Jag måste skriva, oh my god. Jag gillar att det var ändå väldigt mycket lika stilar som kom ett och två. Det här var så himla kul att spela mer. Ni får inte missa när jag typ öppnar upp servrarna så att ni kan spela med mig. Det är så himla kul att få spela mer allihopa. Ha det så himla bra! Vi syns!